första jämn start, men Falla är ju som alltid raskt iväg. Bra start av Stina och John också. Det är det. De är tvåa och trea runt första kröken. Krånglar de lite, så gick bägge ut från spåret bakom Falla då. Ja, det har varit oväntad upplösning på den dusten. Ligger de väldigt nära varandra i den där kurvan också, men det reder ut sig och Stina kliver in med kram för Jonna som har fått ett litet knepigt läge, och den som får bromsa upp mycket, det är Tiri Ludnes-Wenk som ligger sexa. Ja, flöt inte riktigt på där för Stina och Jonna efter den fina starten. Det var lite bök, gick nära och så böt de bägge två bort från bästa spåret, så när de gick tillbaks in så var det en liten tuss igen dem emellan. Och Falla som ofta gillar att ligga i täten och som genom att göra det ofta undviker att hamna i såna här struliga situationer. Hon är nu då tvåa ändå när Stenseth har avancerat. Ja, hon startar väldigt bra, Stenseth, i den här delen av banan. Stina får eget spår. Nu kan hon upp och gå upp jämsides med Falla. Ja, inte riktigt. Hon får in Falla framför sig. Dubbelt Norge, Stenseth och Falla. Ja, och så är det Stina Nilsson. Ja, därför att det är Björnsen som fastnar där. Hon har otur, Jonna Sundling, ofta. Har inte fått någon fin resa idag, trots en bra start, Sundling. Och Stina har en liten lucka fram till de båda norskorna. Jonna behöver komma igenom kvart och semi och finaler på ett bättre sätt. Och styrkan finns där för något stort. Stenseth. Kan Stina göra något nu? Det är flera meter fram nu när stigningen börjar. Och Stenseth är så stark! Simon har bättre fäste nu. Ja, släpper för henne. Ja, båda norskarna har ju haft lite problem med fästet, men ändå så har ju Falla gjort väldigt snabba rusningar ute till vänster. Nu. Hon går bra nu. Hon gör det igen. Hon går långt, långt ut på sidan också. I den torra snön. Och så är Stina Nilsson trött. Och Björnsen uppe på tredje, men Jonna Sundling är möjligen på uppgång. Falla absolut ser ut att gå mot en ohotad storseger här. Men ja, de kan komma in som tåa på upploppet. Sundling är med och fightas om en pallplats. Stina Nilssons krafter räckte inte för också en final idag, men Sundling kommer in som tvåa. Falla går mot en ohotad seger. Sundling ser ut att inleda den här säsongen med en pallplats, kanske. Det går lite segt för Nej, alla tre bra. Där ser det ut som. Men Sundling håller andra platsen ändå och blir väl tvåa idag. Falla vinner och Jonna Sundling blir tvåa i säsongens första tävling och Stina Nilsson femma. Ja, det där är så starkt gjort av Jonna Sundling. Hon får ett ganska dåligt finallopp med mycket stök, tappade positioner. Ändå är hon så stark. Hon får utdelning för det. Jag tror att hon kunde varit med och hota Fall om hon hade fått ett bra lopp.